Ja, hej. Jag tänkte göra en liten uppföljning här och titta på två saker. Dels lite statistik då för hur mycket energi och så kompressorn går. Vilket väl är deras starka sida från den här frånluftsvärmepumpen. Och sen tänkte jag i nästa del ta upp en del om vad jag har gjort för att få lite bättre ljudmiljö. För det är ju där den är lite svag, den här maskinen då, med det här låga pumpande ljudet som går igenom väggar. Men om vi börjar då med att titta på statistik så är det rätt enkelt att hitta det. Användarinterfacet är rätt enkelt när det gäller de här grundläggande sakerna. Vill man göra lite mer avancerade saker så får man titta i manualen. Men om vi då till exempel vill veta då hur mycket kompressorn gått så är det enkelt. Man går in på statistik. Då först måste man trycka på den här några gånger. Då tar vi driftstid för kompressorn. Då ser man för värme står det 443 timmar, för varmvatten 525 timmar. Det blir ju strax under 1000 timmar, inte riktigt då. Och den här har varit installerad ungefär 100 dagar, så det blir ungefär 10 timmar om dagen för kompressorn då. Och det är inte så mycket. Jämför man det med den gamla Niben som vi hade då. Men där var den väl utsliten om 14 år gammal. Och sånt där håller kanske 10 år då. Där gick ju kompressorn 24 timmar om dygnet. Hela tiden. Och trots det så hade den nästan värmetillskott. Ja, kanske minst lika mycket som den här går för kompressorna. Så halva tiden nästan. Det var ofta den gick, speciellt om man tog ett bad eller något sånt där, så tog den det. Då är det intressant att se hur mycket värmetillskott har den här. Det ser man också enkelt. Man går bara tillbaka i menyn. Och så tittar man på elförbrukning. Och då ser man att totalt har det gått 275 kilowattimmar. Och det är nästan bara för varmvatten då. Och det är ju inte mycket på 100 dagar. Jämfört med andra då som hade så mycket i värmetillskott. Och då är det också så här, har jag förstått, att den här värmer upp vattnet extra mycket med jämna mellanrum. Och det kan man också ställa in varje dag eller en gång i veckan eller inte alls. Och det är för att ta död på eventuella legionella bakterier. Så att jag har förstått att det mesta av det här värmetillskottet det beror inte på att den måste värma eftersom den inte klarar av i varmvatten egentligen, utan det är för den här legionella grejen. Riktigt säker på det här är inte, men jag gissar att det är det som ger det här värmetillskottet eftersom vi inte behöver köra kompressorn mer. Jämfört med den andra där kompressorn gick hela tiden och ändå fick det ge värmetillskott. Jag menar, här går den alltså till typ 10 timmar kompressorn alltså om dygnet. Om den nog behövde köra lite mer för att få varmvattnet så borde den göra kompressorn istället. Men som sagt, det där kan ge någonting, fråga om Bosch kommer hit också. Ja, det var första delen. Det är starka sidan skulle man säga, den här att den verkar vara effektiv. Användarinterface eller gränssnittet är naturligtvis mycket bättre också än på den gamla Niben. Men så har vi det här med ljudet. Och då tänker jag vi ta upp lite grann om vad jag gjort för att få lite bättre ljudsituation. Fast det är väldigt svårt med just det här väldiga basljudet som går igenom alltså de här tunna väggarna så totalt. Ja, hej och välkomna till den andra delen då som jag tänkte handla om lite olika åtgärder jag gjort för att försöka få till lugn och ro, framförallt köket, så man kan sitta där och dricka sitt kvällskaffe i lugn och ro. Det första jag gjorde var ju att jag köpte en dörr och satte in här mellan köket och hallen då. Det fanns ju redan en dörr in till badrummet, men den räckte inte riktigt till. Den här dörren löste faktiskt problemet så att det blev lugn och ro i köket. Men så var ju de här grabbarna här då och ändrade i maskinen och fick ner då kanske 5-6 decibel, så det blev lite tystare i badrummet. Men ljudbilden ändrades så att det blev mer genomträngande ljud. Så att den här fungerar inte riktigt lika bra längre. Den dämpar alltså inte ljudet lika bra. Men det största problemet är att det här ljudet tydligen trivs väldigt bra i de här kanalerna. En frånluftsvärmepump tar ju luft från olika delar av huset. Den luft man har inne och som är varm, och drar in den, använder den snarare än utomhusluften då. Och det är ju väldigt smart egentligen. Men det här ljudet trivs väldigt bra i de här luftkanalerna.
Så att då kommer ljudet ut mycket bättre där. Det är alltså de här luftkanalerna som jag pratar om. Där luften sugs ut till frånluftsvärmepumpen. Och genom de här kanalerna kommer ljudet mycket tydligare. Framförallt om det är en kväll kanske och det är tyst annars. Då hör man det här tydligt. Jag hör säkert inte kameran nu, men tro mig, när man sitter och dricker sitt kvällskaffe så hör man det. Då har jag surfat runt lite grann och hittade en lösning, tror jag. Och det var såna här grejer. De här är luftdämpande då, eller ljuddämpande kanske jag säga. Och hur mycket de dämpar, det beror på hur många såna här grejer. Det sitter 5 stycken såna här i dem, och man kan ta bort då, och beroende på hur många såna här som man väljer att ha kvar då, så dämpar ljudet olika mycket. Mest dämpar det naturligtvis om man tar bort något alls, utan bara behåller det här lilla hålet som finns i mitten där då. Men då suger det inte mycket luft. Sätter man dit 3 sådana här får jag in. Med kanske ett utsug då, så dämpar det rätt bra. Jag lämnar länk till de här grejerna i textrutan under. Men det finns faktiskt ett annat trick också, ett billigare trick. Det sätt som kan ge lite lugn och ro, fast egentligen inte är det när man dricker kaffet, det är att helt enkelt sätta på köksfläkten. För då kommer ett susljud, men fördelen med det här susljudet är att det är ju jämnt. Och hjärnan av någon anledning har lättare att på något sätt glömma bort och ignorera det här ljudet än det här dunk, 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 dunk ljudet man får från frånluftsvärmepumpen. Så det här är egentligen ingen lösning, men det är ett sätt i alla fall att kanske kunna få lite lugn och ro när man sitter där med sitt kaffe på kvällen och vill slappna av. Ja, hej igen. Jag höll på att glömma bort det. Det finns ytterligare en sak man naturligtvis kan göra om man är lite trött och vill ha lite lugn och ro när man sitter och dricker sitt kvällskaffe i köket. Ungefär som nu. Då kan man helt enkelt gå in här i användarinterfacet. Man trycker några gånger. Kommer in i inställningar. Så finns det en knapp här, stäng av värmepump. Visst är det en härlig känsla, denna tystnad. Ja, man har fått sitt kaffe då i lugn och ro. Känner sig återställd kan man säga. Satt på diskmaskinen, men den hörs ju inte hit. Ja, så kommer då det ögonblicket man måste sätta på maskinen igen. Men det är rätt enkelt. Man bara trycker här. Och så får man fråga av byt till normalläge. Den kommer gå igång alltså. Fast kompressorn kommer inte vara från början. Men den kommer ju snart igång naturligtvis. Så det tar en liten stund för den. Tänk om det vore så här tyst när det gick. Men så är det ju inte. Först kommer då fläkten varje gång. Och kompressorn kommer igång om ett tag.